Vi arbetar för vår planets framtid och varje dag gör vi skillnad hos våra kunder över hela världen. Tillsammans rengör vi mer än 30 miljoner kubik vatten varje dag. Och i takt med jordens växande befolkning så ökar ju också behovet utav rent vatten. Vi utvecklar och levererar hållbara produkter och förser människor med världens mest värdefulla resurs på platser där rent vatten inte är en självklarhet. Hållbarhet är ju en pågående resa där vi alla kan bidra till att göra skillnad. Därför är jag extra stolt över att vara en del av Nordic Water. Our vision is to make clean water accessible to everyone all over the world.